Ibland så får jag såna här riktiga holy shit-upplevelser. Så det var någonting som jag inte föreställde mig kunde liksom vara verklighet när jag började med YouTube. Men när någon skriver till en, när någonting i deras liv har gått riktigt, riktigt illa, och de väljer att skriva till mig för att be om hjälp och vägledning, eller när man springer på folk på gymmet liksom nästan varannan dag som känner igen en från YouTube liksom, eller TikTok är det vanligt också, eller till exempel det finns en katt där ute som heter Benjo, eller det finns liksom, häromdagen så fick jag en bild, det var en pojke som hade gjort en skulptur av mig på skolan. Alltså det är sådana saker som det liksom, det gör en verkligen så sjukt tacksam. Och det är verkligen liksom holy shit, holy shit. Så det är någonting som jag inte hade föreställt mig, skulle liksom, jag kunde inte föreställa mig det när jag började med YouTube. Jag hade liksom inte fattat allt det innebär att bli igenkänd på olika gym eller i stan. Att ha folk som skriver till en hela tiden och tackar liksom för att... Nej, det är svårt att fatta, det är svårt att fatta. Och jag är bara så jävla glad över att jag började med YouTube. Och att jag har lyckats göra världen bättre på det sättet. För, ja, men om jag hade varit en katt så hade jag velat äta Benjo. Det är väl ändå rätt fett liksom. Så jag har också insett att det är många unga som kollar på kanalen, många yngre. Och jag vill självklart vara väldigt, väldigt tydlig med att jag är öppen med grejer jag gör och saker som jag tar. För att jag vill inte ljuga till någon, utan jag vill dela med mig av verkligheten. Men man ska inte tro att man behöver ta saker för att få bra resultat i gymmet och för att få en snygg fysik. Så om ni kollar på bilderna som jag slänger upp lite bilder. Det här var helt och hållet naturligt, utan några preparat. Så att man kan komma väldigt långt utan att ta några preparat. Och bara för att jag valde att göra det, eller bara för att jag gör det nu, så rekommenderar jag inte någon att göra det. Däremot ifall du har tränat i sig 3 år eller någonting, och du har varit dedikerad till kosten och varit dedikerad till träningen, liksom du är inne i det. Och du säger att ja, men jag vill testa göra saker nu, jag vill testa ta preparat. Jag är inte den som kommer säga till dig, nej gör det inte liksom, eller bara det är dåligt. Bara ett rakt automatiskt upp- och nersvar som inte är baserat på någonting som är situationsanpassat. Utan jag går bara ärlig med det jag gör, och ifall det är så att du känner nu att ja, men du vill göra någonting nu, du vill hoppa på saker. Och du känner dig osäker kring någonting. Det är någonting du är bara osäker eller du undrar någonting. Skriv till mig på Instagram. Jag coachar inte officiellt, men jag kan svara på din fråga ifall du har en fråga. Så tveka inte att skriva till mig ifall det är någonting. Oavsett om du är ung eller äldre eller vilken ålder du än är. Om du vill göra någonting. Om du vill bli en musiker, om du vill bli en civilingenjör, om du vill bygga en estetisk fysik, om du vill bli en stor, djurig, köttig motherfucker, eller ifall du, som mig, vill bli en riktigt jävla stygg jävel, gör det. Fucking gör det. Du har mitt tillstånd. Alltså, alla kommer inte, du kan inte få hela världen att bara skriva på en liksom blankett på att det är okej att du gör det. Okej? För att någonstans så måste du ta ansvar för dig själv, och ingen annan har ansvaret för om du gör det du vill göra eller inte. Du har mitt tillstånd, gör det. Vad du än vill göra, bara fucking gör det. Kör. Kör stenhårt. Och låt ingenting hålla dig tillbaka. Jag har inte fått mina resultat för att någon annan har sagt till mig vad jag ska göra. Eller för att någon annan har godkänt att för mig att jag går bananas i gymmet, eller för att någon annan har godkänt för mig att jag följer min kost. Lyssna, när jag ställer upp min mat på vågen, tror inte att folk omkring mig gillar det. Ingen gillar det, ingen är på min sida. När du börjar dieta, alla vill dig väl, tills du faktiskt börjar dieta, eller du börjar göra bra, eller du börjar förbättra kosten. Och då kommer folk störa sig som fan på dig, för de tänker, ja men fan, tror du att du är bättre än mig? För sanningen är att egentligen så hade de själva också velat göra det, men de kommer inte göra det för att de har bestämt sig för att de inte pallar eller de inte vill. Och då kommer de störa sig på att du håller på att försöka förbättra dig själv. Så att det är inte lätt, det är svårt, och du kommer ha hela världen mot dig. Men det spelar ingen roll. Det spelar ingen fucking roll. Det är ditt liv.
Gör det du vill. Låt ingenting fucking stoppa dig. Idag så är det push på schemat och jag tänker att jag ska försöka ta lite tyngre vikter idag. Det är egentligen bara för att testa för att det är kul. Men nu är det ju Nordic Wellness Medicon och jag tror att det tyngsta hantlarna de har är 42,5 kilo. Så jag tänker att jag får ta de hantlarna och ifall jag får 12 reps eller mer, då vet jag om att ja, men då behöver jag åka till ett annat gym ifall jag ska pressa vikter liksom. Men jag tänker att jag får upptäcka det först så att jag vet liksom inte. Jag har en gång i tiden pressat 50 kilos hantlarna för 10 reps. Men det var väldigt andra förutsättningar och då så fokuserade jag faktiskt, då hade jag dedikerat typ en månad, en och en halv månad till att bli stark i det lyftet. Och då blir man ju mycket starkare om man faktiskt dedikerar sig till ett lyft och att bli stark i lyftet. Så nu är det ju mer random, mer slumpmässigt. Så vi får se vart styrkan ligger, men jag tänker att jag ska i alla fall testa det. Idag inför detta passet så har jag laddat upp med allt man kan fucking ladda upp med. Vilket påminner mig om att jag ska ta en sipp av mina kolhydrater, för det är en sån dag idag. Så jag har kolhydrater, aminosyror och glutamin. Taurin och B6 också. Taurin och B6, det är ingen speciell tanke, det är bara för att jag råkar ha såna pulver och jag slänger in dem i shaken, för det är väl bra för en, tänker jag. I övrigt, efter jag gjort det tunga setet, tänker jag att jag väljer en maskin som jag tror känns bra. Och sen så ser jag hur många reps jag behöver. För att, eller hur många set jag behöver rättare sagt. För att jag vet inte. Alltså jag känner att om jag kan få in typ 8 set bröst. Och det är hög kvalitet hela vägen. Och allting känns riktigt bra och det är bra tryck i bröstet. Då gör jag det. Men ifall jag kör 4 set, jag känner att nu har jag fått liksom in allt jag kan få ut, har jag fått ut. Och att göra fler set, styrkan går inte upp, jag får inte mer pump. Och det bara känns, jag vet inte, det känns som att jag är färdig, då ska jag inte fortsätta. Utan det är väldigt så här, intuitiv träning nu. Vilket by the way, om du är inne i gymmet och ska börja träna och säga att du har tränat, eller säga att du inte ens har tränat eller någonting, eller att du är inne på typ ditt första år eller så. Då tycker jag ändå att man ska träna intuitivt för att man har liksom inte tagit sig dit än. Man har inte kommit dit än. Man vet inte tillräckligt bra än. Jag började träna intuitivt efter typ 5 år i gymmet, tror jag. Alltså det är klart att jag hade vissa träningspass när jag liksom körde på känsla. Men generellt sett så följde jag alltid ett program i väldigt många år. Och jag tycker att det är en bra grej. För att då är man liksom accountable. För att anledningen till varför jag kan göra det att nu träna helt intuitivt. Det är för att jag vet om att jag kommer inte råka missa ett gympass. Jag kommer inte bli lat. Jag kommer alltid pusha så hårt jag bara kan. Jag kommer göra mina absolut bästa pass oavsett. Men om man bara tränat i ett år eller ett halvår, då du har liksom inte samma disciplin på platsen. Du kan inte riktigt lita på att det är garanterat att du kommer pressa lika hårt. Eller att det är garanterat att du inte kommer missa träningspass. Så jag förespråkar ett träningsprogram för de allra flesta. Men sen för mig personligen så jag känner att jag har liksom kommit förbi det. Och om man har tränat i typ 6, 7, 8 år, då tror jag nog faktiskt att de flesta tjänar på att inte ha ett fast träningsprogram. Så att man kan anpassa träningen efterhand. Men ja, det är sånt som folk blir frustrerade och förvirrade över. För att då tror folk att ja, men om jag börjar träna intuitivt så kommer jag bli advanced för det. Nej, du blir inte advanced bara för att du härmar det. Det är samma sak som att du kan hoppa på 5 gram anabola. Du kommer inte bli ett köttmonster bara för det. Bara för att det är det köttmonsterna kanske gör. Utan du måste liksom ta det dit. Du måste jobba det dit. Det är en process, det är en stegring som sker över tid. Ja, nu är jag framme vid gymmet. Så vi drar in och pressar lite hand. Om det någon gång i mina videos helt plötsligt bara blir tyst, eller ifall det kommer in en låt helt random som inte har någonting med saken att göra, du vet, bara kommer in en låt, då är det för att det är sån här musik i bakgrunden som ger mig copyright strikes, vilket såklart fucking suger. Så nu vet ni liksom att om det inte är så att den här låten ger en copyright strike just nu. I feel like I'm losing my mind. Everybody in the world blind. Please, Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on their face shit. I look
like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different vermin. Burlöv centrum har ett bra Nordic Wellness gym. Och sen så finns det ett gym som jag gillar i Hyllie som jag kan dra till. Burlöv centrum jag tränar mycket på. Och det är Hyllie i och för sig, jag bodde ju i Malmö ett tag. Båda gymmen jag gillar dem. Det blir bra att åka med dit och se lite människor man inte sett på länge. All right. Det tunga gjort. Det blir lite kortare vila. Mer fokus på arbete. In med många kvalitetssätt. Med tillräckligt tunga vikter, men inte maximalt tunga vikter. Så tillräckligt tunga vikter, grymma en massa connection. Mellan 10 och 15 reps skulle jag säga. Och sen så handlar det bara om att få in så många bra sätt som det går. Men om jag når en punkt när det känns som att jag bara, vad fan håller på med, och skiter i det. Den här maskinen har fan vuxit på mig. Jag körde några sätt på denna när jag kom tillbaka efter sjukdom. Och sen fick jag sån jävla träningsverk. Jag bara tänkte, fuck yes, den här maskinen alltså. Det enda som är synd är att jag kom inte in hela vägen in i bröstet. Så det är ingen full range of motion för mig. Även fast den går in så här, den går liksom i en båge. Vilket borde ge full range of motion. Problemet är att mina armar är inte långa nog för att kunna pressa in den hela vägen. Så då måste jag liksom fram. Jag skulle ha haft en dyna eller någonting i ryggen, det hade löst problemet. Det finns sådana små saker. Jag har säkert 4-5 maskiner på Nordic Wellness. Sådana här teknologimaskiner. Som jag hade kunnat göra typ dubbelt så bra. Med bara små inställningar, små ändringar. Som att kunna skjuta fram eller bak ryggplattan på denna maskinen. Teknogym, för ni behöver hjälp, kommentera eller kontakta mig. Jag kan faktiskt hjälpa till på riktigt. Jag använder era utrustning rätt mycket och jag kan fysik, så jag fattar skiten. Fattar mekaniken, mannen. Oh, det här var för lätt. Det här var för lätt. Det behöver man inte mekanik och fysik för att förstå. 55. Okej, let's go. Så hittar man spänningen redan innan. Man håller den på foten. Positionera sig rätt. Så släpper man foten sakta. Och ser så att spänningen drar över bröstet. Och där har man den. Vi stannar där. Skulle uppsäga att det var uppfatta, att det var uppskatta, att det var 3 reps i reserve. Men med riktigt bra tryck och squeeze hela vägen. Så för mig så räknas det. Och så höjer jag vikten för att jag ville landa mellan 12 och 15, men jag hamnar på 20. Får man höja vikten. Sätter den på, fuck it, vi är lite ballsy, vi sätter den på 80. Den går upp till 100. 80%. Fan. Vad händer med musiken slutar när jag sätter på den? Vänta. 1 hour later. Vad fan. Det var nyss fet metal musik. Och så kommer den här sköna mjuka gitarrbiten så fort jag sätter på den när jag ska visa metal musiken. Det var riktigt såhär. Fan, fet musik där ett tag. Sen kommer denna biten jag ska visa. Skitsamma. Okej, okay, let's go.
Ge mig den feta biten nu. Ge mig ett sista breakdown innan låten tar slut. Snälla. Jag väntar. Jag väntar. Tänk så att den här låten copyright struck är just nu. Och att ni inte hört skit. Ja då! Frick yes. Det var lite past failure skulle jag säga. För jag tog in momentum. Har vi lite bröstpump kanske? Fuck it. Vi gör någonting ovanligt. Vi maxar maskinen. Vi maxar maskinen. Så det lär väl inte bli så jävla många reps på detta sättet för jag maxar skiten. Och jag kommer medvetet när jag lyfter tunga vikter, som jag faktiskt ger mig på tunga vikter. Då ska formen fan vara spot on, helt jävla locked in. Ingen jävla marginal för att kunna misslyckas. Ingen jävla någonting. Ingenting ska vara fel när jag kör tunga vikter. Kör jag ett sätt som nu när jag misstänker att det kan bli under 8 reps. Då ska allting vara fucking locked in. Så jag vet om att många tränar fan med lite sving och lite sånt. Även på tunga vikter. Och jag tänker inte kommentera vad någon annan gör. Det är upp till dem. Jag bara känner att för min del. Fuck den skiten. 100% kontroll. Nu passar vi på när det är reklam. Nej, men kom lite musik nu då. Kom lite musik. Fast ingen copyright strike. Okej, nu kör vi. En till. Det var fan inte många reps. Det är så att det räknas. Alltså, det är så här, vad räknas inte. Många säger att ja, men om det är för långt ifrån failure så räknas det inte. Men jag kan göra ett sätt. Och bara känna det sättet räknas. Och bara känna så fucking bra det räknas. Så jag kan köra ett sätt på typ 5 reps. Till failure. Men jag bara känner efteråt. Även fast det var till failure det räknas inte. Det här sättet på 5 reps. Det kommer ge mindre hypertrofi. Än vad sättet på 20 reps gjorde. Fast jag hade fler reps in reserve på 20 set. 20 reps sättet. Garanterat. Jag bara fucking vet. Hur vet du? Jag vet för det kändes så. Mannen, vad du känner spelar ingen roll. Mekanisk spänning. Alltså, jag ska ranta lite grann, okej? Okay? Är ni med på den här? Att säga att det viktigaste för hypertrofi är mekanisk spänning är som att säga att du måste göra ljud för att sjunga. No shit, Sherlock, du måste göra ljud för att sjunga. Men bara för att du gör ljud betyder inte att du sjunger. Och bara för att du har mekanisk spänning i muskeln betyder inte att du bygger muskler. Lyssna, jag har mekanisk spänning i min biceps just nu. För om jag inte hade det, då hade min arm öppnat ut där. Då hade det liksom fallit ut. Så jag håller min arm nu med min biceps och min axel. Det här kommer inte växa min arm. Det kommer inte hjälpa min tillväxt någonting överhuvudtaget fastän jag hade mekanisk spänning. Så att bara säga att man behöver ha mekanisk spänning betyder ingenting. Det betyder inte ett skit. Däremot... Och då är ju nästa fråga, ja, men det handlar om att få maximal mekanisk spänning så mycket som möjligt. Ja, men varför inte powerlifters när de största jävlarna då? Okej, så att bara säga mekanisk spänning betyder ingenting. Det är som att säga att du måste göra ljud för att sjunga. Men du kan göra en jävla massa ljud, det betyder inte att du sjunger för det. Nej, vi går vidare, jag är fan färdig med den här maskinen nu. Jag känner att båda förra övningarna var mycket för överbröstet. Förra den låg så högt upp liksom, jag pressade här uppe det. På överbröstet och första övningen var en lätt incline så hela bröstet självklart men mycket överbröst också. Så ta denna och så targeta lite längre ner. Jag wingar vikten, jag vet inte hur mycket det här kommer bli men jag wingar och sen kör vi högreps. För att lågreps kändes så jävla dåligt innan det fick fan ingenting utav det.
Fast jag kommer behöva höja vikten på denna. Fuck, jag höjer vikten direkt. Vad ska jag vänta med? En grön. Och en grön där. Let's go. Stora ratatata baby please. Okej. Perfect. Kör ett till sätt likadant. Jag ångrar mig. Inte likadant sätt vi ändrar. Hur ska jag ha den? Vänta. Jag vill ha handtagen högre upp på bröstet. Det innebär att jag ska sitta längre ner. Där satt vi den. Detta blir bra. Okej. Okay. Så handtagen lite högre upp. Alltså, många säger att stången ska landa i höjd med bröstvårtan. Eller stången ska landa mitt på bröstet. Eller ska man köra incline så ska den landa vid nyckelbenet. Alltså sådana regler. Bara kör dem fucking rakt ner i soptunnan. Hjälper inte ett skit. Testa dig fram. Det är viktigt som du kan hantera bra. Och se hur det känns på de olika nivåerna. Om du vet om att du har ont i axeln. Utgå ifrån att det ska vara längre ner. Men testa dig fram med lättare vikter alltså. Och sen det är inte så att något är rätt eller något är fel. Utan det är bara det att du får olika vinkel. Det känns olika. Att bara ha en regel. Bara stången ska alltid landa där. Och bara nope. Nope. Stupid. Stupid. Stupid dubby. Okej. Okay. En till. Very nice. Very nice. Tack för axlar. Okej, så ifall ni undrar varför ni kollar på min rygg och inte mitt ansikte, eller ni kanske kan se mig i spegeln, ja. Men det är för att ni ska kolla på axeln. För att jag tränar axeln nu. Så axlar. Okej. Du vet, om man är en kroppsbyggare, då kollar man på muskeln man tränar och hur den rör sig. Men om man är en powerlifter, nu ska jag ändå tala för någonting som jag egentligen inte kan. Men om vi ska säga en nybörjare säger vi istället, för jag har sett tillräckligt många nybörjare. De kollar inte på muskeln som tränar, utan de kollar på typ hanteln som rör sig, eller stången. Alltså de har liksom inte fokus på kroppen, utan de har fokus på maskinen, eller stången, eller hantlarna. Men det är ju kroppen vi tränar. I alla fall ifall man vill bygga muskler. Det var nog fan bra att jag inte pillade på det med powerlifting. För sanningen är att jag har fan ingen aning där. Men jag kollar säkert mer på typ så här mekanisk form. När det kommer till powerlifting. Fan vet jag. Och mer. Alltså powerlifting är så jävla lätt att definiera. Det är bara siffror, mekanik och matematik. Det är skitlätt. Bodybuilding är mer. Det är mer avancerat för att. Du kan liksom inte mäta någons nivå av mind muscle connection. Så powerlifting är mer simpel. Det är därför powerlifting är längre fram, brukar man säga, i hur långt de har kommit. Ja. Quit yapping. Let's get them shoulder gains. Får vi se här, jag är nog lite trött från bröstet. Vi märker. Ja, det var jag. Ett sätt där får fan räcka. Kör vi lite isolering istället. Man kan komma jävligt långt på sidlyft och frontlyft och sånt. När det kommer till axlar. Man behöver fan inte ens pressa. Jag fick inte riktigt den bröstpumpen jag ville ha. Så det är lite synd faktiskt. Inte riktigt, men jag har inte mer energi att ge bröstet heller. Så det hjälper inte att nöta mer. Bröstet är liksom färdigt och ändå inte maximal pump. Den suger, men det var det. Ja, det är inte så att jag inte har kontakt med bröstet, men hade velat ta mer. Det är thumbnailen, vänta. Så kollar man snett bortåt, vänta. Så här. Okej, så vi kör
Vi kör front raises med twist. Så upp där. Skala handen. Inte bara så utan så. Och det som händer, ni kan se vad som händer när jag twistar, eller hur? Den här delen av axeln kommer upp mer. Koppla in mer mitten huvudet. Vi kör ett sätt sådana. Och sen så ser vi. Vi tar det därifrån på känsla. Jag gillar att köra varannan arm och inte båda armarna samtidigt på denna. Man blir jävligt mycket svagare när man kör båda armarna samtidigt i front races. Samma sak med bicep curls. Och jag tror inte det är... Jag tror att man blir svagare på ett dåligt sätt, liksom. För att man kan bli svagare för att man gör övningen svårare. Men jag tror inte att det är ett bra sätt att bli svagare bara för att man kör båda armarna samtidigt. Då tror jag det är bättre att köra en arm åt gången. Så jag kör varannan arm första sättet. Sen ser vi kanske en arm åt gången. Vi får se. Fast detta känns fan jävligt bra. Detta kändes fan jävligt bra. Kör ett set till. Fast vi kör en arm, sen andra armen. Sen går vi tillbaka. Och sen över igen. Och så får vi se om vi kör tre på varje kanske. Vi får se. Vi får se. Man känner typ när det inte längre finns någon mening liksom med att gå över igen. Man känner när det är finito, du vet, när man bara svingar. Eller range of motion blir för kort. Eller man bara känner att det drar som fan i trapsen men man känner inte axlarna längre. Eller man känner att bara centrala nervsystemet är liksom fried. Så när man känner att man bara bränner ut sig själv i onödan, då slutar man. Men innan dess, bara fucking ge det allt alltså. Idag kommer farfar ner för att fira jul. Så han kommer ner från Norrland. Och det ska bli jävligt kul faktiskt att träffa honom. Känns som att det alltid är en upplevelse. Lite skräg är jag för att han ska börja rota i kylen och hitta min hemliga låda. Vad fan är detta? 150 enheter growth hormone. Vad håller du på med? 150 enheter tillväxthormon. Insulin. Vad i helvete? Okej. Jag ska träna axlar igen på fredag. Så behövs inte mer axlar idag. Axlar på fredag, som sagt. Axlar och armar har jag inbokat i Södra Sandby Dungeon. Som väntar på domedagen för att vid årsskiftet så slätas den byggnaden med marken. Vi går och checkar pumpen. Yeah. Jag tror det sker framsteg faktiskt. Jag tror att det sker framsteg. Jag bara städar den. Tänkte låta henne gå förbi. Men jag vill inte filma då. En dubbel biceps. Alltså ljuset faller så konstigt, mina armar ser små ut ibland. Bara för att nedre delen av tricepsen skuggas. Checkar om magrutorna existerar idag. Vi får se. Om man tur så finns det magrutor, om man otur så finns det inte. Missar du inte bara?
Tack för att du har tittat. Vi syns i nästa video. Ha det fint.